podden. Testa på den. För servicehusen, han sa ingenting om elstolpen nu, så jag funderar på om han missade nyckeln lite. Men vi åker dit så ska vi bo med värsta utsikten. Vi ska köra här och ska vi bo här och här i hela havet. Så det ska vara jättefint där. Kiosken finns inte längre. Där kommer vi se perfekt. Perfekt. Det är inte att köra för snabbt som bommen i huvudet. Och vi ska till plats 705 alltså. Får vi se var det ligger då. Hur känns det att vi har köpt en kabelvinda, Slean? Den skulle jag kunna lämna tillbaka om att vara en sladd. För jag behöver inte den här. Nej. Jag kommer aldrig använda den. Jag håller i den bara. Ja. Och jag fortsätter att testa den här gimbalen. Som alltså är ett form av stativ som jag verkligen inte är vän med, men som ska göra att det, det skakar mindre. Så ska vi se här om jag kan ta en fin bild. Här bakom står skönheten, Gullarullan, och där bakom syns Ölandsbron. Just här är det inte jättemånga människor. Nu, där borta är lite mer. Johanna är och diskar med Zorro. Och jag ska se om det går att sitta lite i solen här. Får vi se. Men det blåser lite som vi ser på håret där. Här har hon fixat lilla verandan här.
här ser ju faktiskt rätt mysigt ut. Att parkera sig. Åh! Ja, vad kan vara bättre än så här? Sol, utsikt, lugn. Oh, perfekt. Perfekt. Möllstorps camping. Om det hörs. Jag har ju ingen mikrofon än, men jag har packat efter en mikrofon. Så jag hoppas att ljudet ska bli bättre, särskilt när det blåser eller det är billjud. Det är verkligen underbart det här med att inte ha någon plan, utan ja, men vi har möjlighet. Vi har möjlighet att åka en natt till. Vart ska vi åka? Nej, men den här campingen ser mysig ut. Vi behöver ju diska. Vi har fortfarande inte fyllt upp vatten eftersom vi har vattenläcka. Vi väntar fortfarande på funktionsgarantiverkstadstid hos Rut vid fritid. Vi har väntat 7 veckor nu på den, tror jag. Så jag hoppas att vi får den snart. Nu ska vi se om det var här kanske som ja, där ser jag servicehuset är jag. Massa hus. Vad fint med det där lilla tornet på taket där. Och här är allt möjligt. Dusch och toalett. Inboro! Hej gubben! Ja? Här kommer jag. Testa lite gimbalen. Hur ser det ut här då? Det finns bara kallvatten dock. Men jag hällde upp i den här idag. För jag missade ploppen. Jaha, du missade ploppen. Diskploppen. Så jag har kallvatten där. Eller diskvatten och så ska jag skölja där sen. Ja men perfekt. Det var ju stort och bra. Ja, verkligen. Ja, och spisar. Det är jättefräscht. Ja. Endast kallvatten. Ja, brukar det vara det på campingar? Nej, det brukar vara varmvatten där tror jag. Ah, ja. Här står ju varmvatten. Jaha, hot water. Oj då, jag missade ju. Ja. Då hämtar vi lite där så då. Ja. Och här ska man vara 2 meter från varandra också. Står det här. Anslag på väggen. 2 meter från varandra. Ja, men det var nog min lilla promenad för dagen, tror jag. Nu ska jag promenera tillbaka. Åh, kan du ta någonting då när du går igen? För det var så himla svårt att få med sig. Då ska vi se. Nu har jag hämtat lite disk. Ska vi gå tillbaka till fina gullarullan som väntar på oss. Det är väldigt fint här med Ölandsbron faktiskt. Vad är det nu då? 16 maj. 16 maj är det och det är rena rama sommaren. Här ska vi se om jag ställer mig så här. Där står hon. Nej, inte där. Där. Nej, det kommer väl att ta lite tid att lära sig den här. Men så får det väl vara. Det tar tid att lära sig husbil. Det tar tid att lära sig gimbal. Det tar tid att lära sig att leva på absolut bästa sättet. Men husbilslivet, det här spontana. Att nej, men vi sticker iväg. Vi testar det här. Det är häftigt. Nya platser, nya känslor, nya naturupplevelser, nya rutiner. Ja, det är lite nomadliv, fast ändå att vi har vårt hus.
särskilt på vintern. Som vår lilla gullarullan inte riktigt är vinteranpassad. Det skulle vi ju kanske tänkt på, att man skulle ha värme och dubbla golv och allt vad det var. Men inte tänkte vi på det inte. Så nu får det väl bli lite mer säsongsbetonat kanske. Nu ska vi se om jag får till. Där står hon. Där står hon. Åh, så fin. Ah, ska jag sätta mig i solen lite igen och njuta av den blå himlen och utsikten och livet. Det gäller verkligen att inte skjuta fram livet. Det är någonting som jag har lärt mig. Jag har jobbat med en förkylning så att jag orkar inte så mycket. Bara den här promenaden till servicehuset och bärande på en bestickkorg på tillbakavägen gjorde att jag blev helt slut. Men då är det bra att man kan isolera sig i sin husbil. Man behöver inte träffa en enda människa och hålla avstånd om det nu skulle vara något smittsamt. Men nu är det ju 7:e dagen som jag känner mig så här förkyld eller något. Här nu då. Egentligen. Är det någon som ska bada här? Den 16 maj. Men hon badar ju hela vintern, så för henne är det rena högsommaren här. Hade jag inte varit lite förkyld så hade jag nog faktiskt kanske kunnat tänka mig ett litet dopp. Gullig strand som var det här. Gå till Kalmar tror jag innan hon ska kunna doppa sig. Thank you.
här foldern så står det att hundar är välkomna. Och då blir man ju jätteglad. Och så står det så här. Hundar är välkomna men ska hållas kopplade. Såklart. Men det här då. Får inte rastas på campingområdet eller på stranden. Särskilt hundbad finns. Tre av våra stugor är djurvänliga. Det är jättebra att det finns hundbad. Och jag tror att det fanns hunddusch också på den där kartan. Men är meningen då att man ska ta sin husbil och åka härifrån och rasta sin hund på något annat ställe? Eller liksom ska man då gå utanför campingområdet? Nej, det där fattar inte jag. Jag vet att det är så på Böda Sand camping också. För då är ju inte riktigt hundar välkomna om man inte får rasta dem. Rasta dem på campingområdet. Det är för... Väldigt snabbt smutsigt, men man städar ganska snabbt på andra sidan. Nu blir det spisen som får sig en liten omgång. Grillen måste få sig en liten omgång. Det är bra att man kan ta bort gallret så här så det är lättare att komma åt. Titta vad fint det blir nu. Bra jobbat! Cirkusvagn. Oj, hjälp! Här är det rena partiet här. Jag tror jag föredrar de här stillsamma bollarna. Ja, nu är det lugnt där uppe. Det blev jättefint tycker jag. Nu är det inte fy skam att sitta här i solen på Möllstorps camping och dricka mitt citronvatten. Mm. Så istället för kaffe som många skålar god morgon i så får jag skåla i mitt citronvatten. Skål, skål! Ha en fin dag! Nu är det dags för morgondoppet för ena hälften av oss. Jag är fortfarande tampas med förkylning. Så jag får nog ta det lugnt med det. Jag skyller på det i alla fall. Vaknade jättetidigt. Så känner mig lite körliten. Men sover skönt i sängen. Och suttit ute. Ätit lite frukost. Ja.
ännu en fantastisk solig dag här. Ännu en modig kvinna som vinterbadar. Eller ja, vårbadar. Jaha, hur många grader är det då? Det är kallare idag, säger hon. Ja, ja, det är lite kallt i luften tycker jag. Igår hoppade hon ju i så glatt. Bron ser så himla liten ut härifrån på något märkligt sätt. Där ligger Kalmar. Det är kallt tycker hon. Det har jag aldrig hört henne säga. Så det är nog väldigt kallt nu då. Från landsvind. Så det är så långgrund så hon får ju gå liksom en halv kilometer innan hon kommer till midjan ens. Gungar jag. Det är lite lagom. Gunga själen i en hammock, sjunger han inte det, Peps Persson eller vem det var. Ja, den här gungan gillar jag. Och där kommer älsklingen upp här snart. Och Zorro ligger och vaktar henne på stranden där. En härlig, härlig, härlig dag. Åh, gungel, gung, kommer hon. Vi går tillbaka och stoppa i en tablett också. Så det inte luktar urk. Urk på burk. Det ska tömmas och fixas och donas och grejas med det ena systemet efter det andra. Oh, här står den lilla gullarullan. Har blivit tömd på både gråvatten och latrin. Gråvatten och svartvatten som det heter också. Vad är det för tablett du har i här då? Vad är det för tablett du har i här? Det är tablettrengöring, jag kommer inte ihåg vilket märke. Nej. Men det finns olika. Jag tror vi köpte den på Biltema. Toalettrengöring. Så. Ja. Klappat och klart. Yes. Perfekt.